Hallå allihopa och välkommen till livet på en server avsnitt 2. Nej, vad fan gjorde jag? För att jag svor. Ni har sabbat för allihopa. Vi är Nether. Ja, Wilhelm, vad håller du på med? Alltså, vi som hade det så himla bra här. Ja, ni har sabbat för allihopa nu. Men guld, Adam. Ja, guld! Ser det positivt? We need gold, man. We need gold. Skydda mig bakifrån. Okej, skydda mig inte bakifrån. Aj, vi delar på vinsten. Det ja, ja, ja. Skydda mig. Vänta. Nej, du kan inte vänta. Jo, för jag vill ha svamp. Okej, du, de är inte efter oss. Jag typ värdesätter svamp mer än vad du, än vad jag gör dig. Typ. Du, nu måste jag checka lite morötter. Vänta, vi ska inte tappa bort oss från portalen. Men du, jag har en extra portal annars. Jaha. Det var därför jag tog med obsidian. Ja. Oh my god, en gast! Och skit mycket pigments. Det här är skitbra. Du, det kommer regna ner glödsten här. Ja, jag kan inte... Oj, jag kommer dö. Jag har bara ett halvt hjärta kvar. Här är du säker. Thanks, man. Jag har ett halvt hjärta kvar. Du får inte hoppa ner för då dör du. Jag har morötter. The magical power of morötter. Okej, du, vi letar upp lite kvart. Det är där uppe och här nere. Alltså, du tror inte det räcker med typ en stack var? Kvart, nej. Kvart behöver man typ 10 stackar av för att bygga ett hus. Eller, det beror på hur man ska bygga huset, tror jag, men. Och jag bygger hus, då bygger de, då byggs de rätt så stora och behövs en hel del. Du, det är en hel del grus här då. Ja, jag tänker också på det. It's pretty retard, I think. Mm-hmm. Snart jag är full hälsobar. Det är fett bra. Du, zombie pigments inte på oss längre. Nej, men om de är 16 meter mer bort så bryr de sig inte. Och hörni, vi var i en grotta och så hittade vi en melonfrön. Så det var därför jag så länge det bort. Ah, det kommer lava! Hoppa ner! Det kommer lava! Oh my god, fly. Jag bara, gräv, så kommer det lava. Fluffy fast. Oj, shit, vad jag var nära på där. Du, det finns kvart där nere. Ja, men vi har också... Nej, de är efter oss. Tusan. Men du, det är bara skjut ner dem med pilbågen. Det. Okej, gå inte nära mig nu, för jag bygger mig neråt. Jag ska inte kunna skjuta ner dig, det skulle vara så. Eller... Du, de är bara ute efter... De är inte ute efter dig. Jo, de är ute efter dig, inte mig. Fan vad bra. Fan vad dåligt. Man sjunger väldigt fina sånger när man så här dödar pigments. Jag brinner lava. Nej. Du, jag kommer till dig, det är lugnt. Nej. För du kan inte teleportera dig över dimensionerna. Nej, men du, jag åker bara till Nether och sen så där kan jag tippa ifrån. Jaha. Tihihi. Så!
Du, det finns lite kvarts på golvet där. Eller kille. Slash kille. Oh, kvarts. Ouch. Okej, vill ni se vad min hackar? Eller, ja, den är helt typ crazy. Nej, men ni skulle sett min spade förut. Ja, den, jag har fått jättemycket gräsmattor tack vare honom. Den hade silkesvante och... vad heter det? Effektivitet 6. Fett bra. Hade den, men den gick sönder. Vi lekte för mycket. Om man vill säga. Ta till era barn nu. Inte lika med hackor som är jättebra. Spadar. Ja, men skit i. Bra, de här zombie-pigments, eller... De såg inte när vi dödade deras vänner. Nej, exakt. De var så efter för att... Vad hemska vi är. Vi bara springer runt här som glada små får. Oj, jag behöver äta. Ja, då får du väl äta. Oj, lava. Lava. Att, du får se till att inga zombie-pigmen ser efter dig när du är nära lavan. Ja, exakt. Då dör man lätt om de bara puttar igen. Aha, vad håller du på med? Oh! Hjälp, jag trodde den där zombie-pigmannen var efter oss. Zombie-pigmannen? Det låter som typ någon... Men sluta zombie-pigmen, gå härifrån! Du är ful! Oj. Lagget. Lag. Nej, jobba mot glödstenen. Oh, jag kan göra en guldtacka, det är bra. Det är typ häxigt, då man då det finns vet du, ett verktyg man, eller någon typ sak man kan använda. Så att om du har hittat typ ett guldsvärd så får du 3 guldtackor och alltså det som krävs för att bygga det. Det är fett bra. Fast det krävs bara 2 guldtackor för att bygga en. Ja, men förstår du konceptet? Ja, jag fattar. Ja, alltså nu kommer jag på hur man ska skaffa lava om man behöver så mycket nether. Mm, det är väl klart. Alltså, och pilbåge, det är så roligt att skjuta pilbågar. Jag vet. Tills det träffar någon. Mm, och då är det inte roligt. Eller, det beror på vem man träffar. Om man träffar målet, då är det rätt kul. Annars nej. Du, jag vågar inte gå till den där glödstenen. Den är för långt bort för mig. Orkar inte bygga mig vid lavan heller. Jag ska prova om det här. Ja, jag har redan simmat i lavan en gång. Jag behöver simma där en gång till. Nej, det gick inte. Jag tycker att vi dödar lite pigmens, för jag vill ha massor av guldtackor. Got it! Vänta, jag ska göra det. Jag ska bara göra ett experiment. Jag skjuter en pil genom elden så det blir... Nej, men det stod ju i handboken att det skulle gå. Vad är detta nu? Det är så här, att om du skjuter... Nej, det kanske är genom lava. Men skit i... Nej, tusen, jag har inte plats för... Ta det där kvartset, för jag har inte plats. Men varför har du massa skräp på dig? Jag vet inte, jag får kasta ut... Okej, man har typ bara massa ruttet kött. Ska vi döda några... Vänta. Zombisar. Jag lite mer kvart. För det här kan ju vara vårt slut. Alltså, på... Snöbollar? Varför tar jag med mig snöbollar? Vi kommer inte hitta någon blaze. Du kan väl knappast kasta dem här inne innan de smälter. Man kan kasta dem på blazes. Men det går jag äcka. Ja, det är asbra blazers. Det ska man kasta på.
Jag utforskar en grotta. Det blir ju en lång grotta. Inuti. Nähäpp! Hjälp mig upp nu! Du får ta dig upp själv. Halloumi! Halloumi? Vad är halloumi för någonting? Innan det är så här konstigt, typ. Gelé. Men du, jag vill fightas. Jag vill också kriga. Okej. Vänta. Klara. Färdiga. Vänta. Vi måste eliminera våra fiender väldigt snabbt. Nu kommer de. Hrattar! Pang, pang. Och så, pang. Bra. Nej, bajskorv. Jag har inte plats för väl. Nu ryker min, vet du det, utna kött. Jag har några stackar hemma. Ruttet kött är typ så här när man är punk och typ lekt på kött för mycket poker eller något. Ja. Då får man käka det. Annars behöver inte jag vilja käka det. Nope. Vi är typ de rika på servern. Det... Han bara faller ner rakt från himlen. Vi bara såhär, what? Vi bara, var kom han ifrån? Jag orkar inte... Jo! Du sätter ihop guldsvärden. Nej. Jo, det blir bättre. Jag vill inte göra så. Du vill säga, du måste! Men typ. Nej, jag vill inte! Det är tre stycken som är på mig. Ja, samma här. Nu är det en. Oj, nu blev det skitmånga. Vad gör du? Det känns som att du spanar massa. Jag kommer dö. Shit. Pomfrites. My god, det var mycket. Rim. Varsågoda! Ja! Yes. Var är du? Alltså, jag TP'ar till dig nu. I don't like to do this, but I have to. Och du var här. Jag stod där uppe. Kom. Först så kom det tre, så dödade jag två. Och sen kom det fyra, eller typ tre till. Oh, jag har gas. Kom. Det låter som att den är typ här nere. Det tror jag inte. Nej, men det, jag tror... Ja, det är zombie pigmas här. Och den är här. Den är nog i slutet av den här grottan. Då gör jag inte som det. Den här grottan var ju skitdjup. Det är som en katakomb, typ. Katakomberna! I skolan. Katakomberna. Vi ses i katakomberna, liksom. Man bara... Vänta, Wilhelm! Döda dem inte! Slå dem inte! Bakhåll! Da-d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 a. Pang. Du, kom upp här! Vi skulle ha fett roligt i krig om en bågskytt så här sköt sina egna soldater så här pang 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 pang. Du vill nästa gång vi är i lag när vi kör krig mot några. Ja, en är bågskytt, en är soldat. Nej. Vi kör att vi placerar ut massor av såna här pigments. Ja. Och sen så gör vi så att de blir osynliga, kastar osynliga spröd och sen så startar vi kriget, okej? Okay? Ja. Och sen gömmer vi typ oss in i vår bas. Men vänta, de kan ju höra det här. Den här videon. I alla fall, hör ni, eller om ni hörde detta så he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 . Alltså, de sätter sig inte och lyssnar på det. Du, jag har 1, 2, 3, 4, 5 och 2 stycken. Eller 5 stycken stackar kvarts. Det får räcka för den här gången, tror jag. Du, jag ska göra sniper. Du, det här får räcka för den här gången. Eller? Vad tycker du? Hihihi. Vad håller du på med? Sniperar en zombie-pigman. Herregud. Men han dör ju aldrig! Så, bam! Fast det var jätteonödigt att jag gjorde det, för nu har jag bara slösat pilar och jag kommer aldrig få tillbaka det där han... Ja, i alla fall, vi kan komma överens. Det där var fett korkat. Du, jag bygger en portal så vi kan ta oss tillbaka.
Någon har kastat ut en trappa, det kanske var du. Jag tippar att det är TP Madda Minecraft. Vänta, slänger in tändstålet först. Hejdå! Det går inte. Och där kommer vi ut. Oj. Nej! Var 17 är vi? Ja, du. Jag håller med. Var är vi? Var i hela världen är vi? Vem är jag? Åh, herregud. Vi är säkert åt helvete från civilisation. Det är den. En sandby. Nej, vänta. Det här är inte Saren. Det här är en kopia. Så det är bara döda dig själv. Eller TP jag till mig. Nej, men alltså, det här är inte Saren. Det här är en kopia. Det blir så. Jag går in i portalen igen. Nej, men jag är hemma. Jag är hemma, Wilhelm. Det är bara TP till mig. Oh. Men du, jag ska käka nu. Så, hejdå. Okej, okej. Jag kanske kan spela lite efter. Kanske. Mamma gillar inte att jag spelar för jag blir för trött. Men okej, vi hörs. Ja. Kanske. Hejdå. Hejdå. Hej. Ja, då var det bara jag kvar. Oh, en enderman. Una endermanna. Manna grön gröt. Manna grain grapes. Oh my god. He's gonna kill me. Oh, ja, jag fick en pärla. 1, 2, 3, 1, 3. Jag är så off. Free chicken. Chicken, chicken, napper, toppy. Pappada, mer svamp. Så är så. Och sen... Så. Och sen... Ja, det är så mycket jag behöver. Men här ska kycklingar... Alltså, det är så mycket ägg. Det är så mycket ägg. Och här, kyckling. Nam gott. Haha, det är roligt med mycket kycklingkött. Jättegott med kyckling. Arabian spräll. Ja, det regnar ut ikväll. Det är jättehärligt. Så, mitt fina hus. Jättemycket hundar, gulliga hundar. Och mycket böcker. Alltså, ja, jag vet inte vad jag ska göra. Jag har så mycket att göra. Dun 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 dun. Nu vet jag. Här har tegelsten. Det kanske inte är så roligt, men det är en viktig sak att göra. Ja, nu vet jag. Såklart. Jag ska ha en netherkista. Tusan. Du har ingen kista. Jorden. Jag har verkligen ingen annan plats. Spör. Det här var ju roligt. Äsch, vi får göra så här. We the very very men of the midnight sun. We work for Santa and have a lot of fun. Lite hej hej. And the hej hej hej.
Jag gör så. Jag swipar till höger och du swipar rätt bas. Ingenting som förut. Och den tänker jag gärna spara. Matilda, sluta vissla. Det är för det är inte så... Ja. Men det här är ju trevligt. Så jag måste stå lite längre bort också, tyvärr. Finally. Så. Och så. Det här är mitt kolförråd. Men jag har säkert berättat det. Så. Där. Så lägger jag in det där. Och ja, till en till kista. Till. Så lägger vi ut den och sen... Oj, hjälp. Jag sveppar till höger och du sveppar rätt tillbaks. Ingenting som förut. Man blir jätterik av Nether för att man får massa guld. Och det är nice. Just det. Jag ska guld grejs här någonstans. Andas, glöm inte det. Det är viktigt. Just det, vi har melon. Gott. Och mera. Sådär, nu går det bara 1 och 3, 1 och 3. Så, nu var det uträtt. Och sen gör vi så. Pang, och sen pang. Och det gick bra. Ja, alltså, åh, det här, den här kistan är så fin. För jag har så mycket blommor. Men vänta, vänta. Hur många tulpaner ska det finnas? Det ska finnas vit, röd, rosa. Och ja. Någonting mer, men jag orkar inte ens, tänka just nu. Ja, där. Guldklimpar. Mer guld. Redstone. Det är bra. Det är riktigt bra. Här är vi guldet. Och vi kan göra en, två. Och sen en. Och sen två. Och sen så. Oj. Just det, jag kommer ihåg. Jag glömde bara säga. Va? Nej, vad är mina nya hinkar? Så jag har lagt in dem helt tiden. En till kompass. Men hur virrig är jag? Shit. Nu har vi, nu är jag rik. 5 järn guldtackor. Nej, men jag har mycket mer än så här. Så gör jag, och så gör jag så. Bra att ha kista. Just det, jag ska göra som, vet du det, en tjej som spelar på sön. Hon är ganska smart. För hon, eller det är bara nog jag som är ganska korkad. Så. Att man skriver skyltar på, vet du det, allting. Så det ska jag göra nu. Tjera. Där har jag skyltar. Pilar. Har jag mer skyltar? Ja, och där har jag skylt. jag får... jag behöver trä.
Så. Jag tar ekträ. Jag har skitmycket trä. Det är jättebra. Men vi är så mycket träodlingar i den här byn, så det är nice. Just det, är så. Sen får det bli fem sådär. Och sen får det bli så många skyltar jag bara kan. Där ska vi göra så. Oops. Och så. Och bra. Oj, vänta, kan man bara ha 16 skyltar? Hur mycket man bara kan ha 16 av. Jag skriver grödor. Nej, fel stad. Grödor. Frön. Nu skriver jag djur. Djurprodukter. Monster. Nej, tusan. Monster. Saker. Monstersaker. Trä. Bra att ha. Jord. Jord. Oj, fel. Jord. Gräsmattor. Gräsmattor. Växter. Blommor. Sten. Snö. Näder. Prylar. Oj, vänta. Så. Kol. Bryggt. Saker. Gud, alltså. Bra! Det här var jättebra. Och nu har jag så här mycket skyltar. Nu, just det, nu ska det vara blommor där nere. Eller tårtor. Hörrni, kommentera vad som ska vara där nere. Ska det vara blommor eller tårtor? Hejdå!